väskorna här. Har vi våra 3 och sen så Janni och Vaino på andra sidan. Eller hur? Jo, jeg forventer at det blir en fantastisk helg med utrolig mye bra kultur, masse gode konserter, veldig glade folk og helt super Marco Menno-stemning som man bare kan få her oppe på Gallogeddi. Белый олень, как же так вышло? Белый олень, помнит земля, как хорошо. For den offisielle åpningen av festivalen her I dag inneholder også urpremieren av årets bestillingsverk. Vi ba den unge filmskaperen Egil Pedersen om å lage kortfilm til festivalen. Og resultatet har blitt den filmen som vi nå får mulighet til å se inne I låven her. Da jeg ble invitert til å lage et bestillingsverk for Marco Menno, hadde jeg først en idé om å lage en kortfilm. Men så hadde jeg en baktanke om at hvis ikke det går, så har jeg veldig lyst til å lage en dokumentar. Jeg skulle prøve å finne et slags portrettere flere mennesker som til sammen skildrer sjøsamisk liv og sjøsamisk sjel og tankegang. Ja. Beatrice Fløystad, du har just sett Egil Pedersens film om Nesseby. Ja. Kan vi få några kommentarer? Den var kjempebra. Har ni sett filmen? Ja. Ja, kan ni syntes? Ja, det var mye kjent folk. I filmen? Ja. Jaha. Det var jo noen originaler, det kunne vært her. Det var akkurat så det var hjemmefra. Ja, det var det rakan. Jaha, det var ilo champagne. Ja, I vaille, men det johkan. Det skulle være. Vedversa bakka. Det var veldig bra, og her jo mye folk på åpningen. Fint väder, fin utsikt, härliga människor, härligt folk. Ja, det är ungefär det som vi är ute efter tror jag. Bara mysa en hel helg. Har du sett vädret framöver? Jag har inte gjort det, jag såg det för en vecka sedan och då såg det fint ut. Det är det vi vill ha. Vad är det för folk du önskar dig imorgon? Ja, lite trevligt folk, lite omväxling kanske. Jag har ju dras med de här I en vecka snart. Kuinka alkaa behtiko choja hit? Ja, vi ska ju spela imorgon. Klockan 9. Klockan 9 Ja. på fredag kväll. Ja, precis. Storstolka. Nej, inte storstolka. Joikit. Joikit. Och ja, det är bara att komma hit. Det kommer bli kämpeflott vär och det kommer bli trivlig och koslig stämning här på Gallogeddi. Så visst du inte redan är här nu när du ser det här så är det bara att sätta dig I bilen och fara hit med ens. Tebaidi, Storstolkas. Storstolkas te baidi. Jaha. Skenka tutnje. Ja, ujologito. Whips, där glömde vi att ta hundlös. Jag tror du mår lite större här. Där får laven med. Lille chihuahua. Joka peska. Täältä alkaa tapahtua. Musta vähän vuola. Jos ei vaan